Jag har börjat nu. Din mick låter lite konstig. Alltså din låter är krasslande också. Visst låter jag som en robot? Ja, precis. Ja, jag vet, det är fel på Skype. Det har blivit så för ganska många som har Skype. Ja, det låter som en robot. Gå till Warp Yale. Det är asnyggt, vet du det? Eller typ fängelse, det är asnyggt. Du, när man spelar in på den här servern ganska ofta, vet du att man kan få en rank då? Va? Va? Vad sa man? Ja, alltså typ YouTuber eller något heter han. Fan, bra. Nej, jag gör sån här TP och mitt namn, jag dör. Varför? Ja, i 2P. Snälla, gör det. Nu. Vänta. Ja, i 2P. Så, Jag har 2P. är du här? Ja, jag är här. Jag står bredvid dig här. Bra. Kan jag få... Nu kan du följa... Så. Jag hoppas ni kommer gilla den här videon. Vad ska den heta? Nej, alltså på YouTube vet. Alltså, Vad ska videon heta? Ja, men det snackar vi om sen. Det fixar vi eller imorgon. Imorgon. Ja. Nej. Mars, jag ska lägga mig 8:30. Eller 10 menar jag. Hej alla rutten. Det beror ju på hur långt du har. Like an Enderman. Vi spelar in mer delar imorgon. Okej, nu vet jag inte vad jag ska göra. Jag ska... Har du laddat ner en app till datan för det låter som en robot? Ja, jag vet inte. Det är något så. Just leave join. Okej. Kevin, du med. 54 sekunder. Gissa vad mina boots är. Allting. Nej, projektilskydd 2 och mina byxor är eldskydd IV. Vilken dålig armor. Ja, men resten är OP. Men min hjälm är typ helt slut. Du kan få riktig Nickcraft armor. Gärna. Tänkte du säga jäv? Jag tänkte säga jävlar. Kan jag få det? Ja, snart. Okay. Du vet, när jag är creative då kan jag hacka sönder på splifarenan. Vet du vad? Nice. Wow, det är någon som har gjort det. Det är jag! Jag suger på split. Var det inte lava för? Jag kommer dö. Nej. Nej. Alltså. Jag hoppar ner. Jag kan vara i game mode. Nej! I'm winner. Alltså gör /TP för mitt namn. Jag vann diamonds och sånt. Jag vill inte ha diamanter. Like an Enderman. Men jag kollar på uken och dörren först, eller? You better know. Hey, you better know. Okej, ska vi snart
göra något roligt till YouTube eller? Ska vi trolla någon? Vad menar du trolla? Jag vet hur man kan trolla någon. Alltså, lura. Hur då? Kolla här. Jag kan bygga ett hus åt dem. Så bygger jag en dusch. Så när de drar i en spak så kommer vattnet ner. Men så sätter vi lava istället. Ja. Haha. Och så bygger Jag vi så får, han kan inte kan jag kan komma hjälpa ut. till. Så bygger vi så han inte kan komma ut sen. Ja, bygg bedroom. Eller? Nej, man får inte bygga med det. Bygg med meloner för man kan inte gå bort det. Kan inte ens de som inte är OP det? Nej, alltså jag är inte OP och jag kan inte gå bort den. Vad kan inte du din? Och kan ni... Kan ni gå in på MCPVP? Ja? Ja, jag är inne. Eller MCRPG menar jag. Gå in på den. Funkar den? Ja, Ja. eller jag tror det. MCRPG. Jag ska se. Är du inne på den? Nej, den är inte ens på. Nej, men vilken ställe skulle du inte? För då kunde jag gett er... Men det är så att Kalle, du vet det här huset som du gjorde åt mig? Då kan jag ge så här game mode och sånt. Eller, Kalle, du vet den där huset som du Men gjorde? lyssna! Varför är det jag inte eller admin på mcpvp.de? Är du det? Är du inte? Nej. Eller admin då. Men jag var för... Jag har så här... Jag ska se min ender så har jag alla rutten. Yeah. Ja, jag har mina diamondsaker i min chest. Eller ender chest. Jag får lite. Nej. Kom in på MC igen. Så. Den som vi kör på YouTube heter mcwar.de. Jo, det är ingen admin eller något inne. Jag kan ge game mode. Ja, jag vill också. Okej, är ni inne? Men bara Mr. Jonas så... Nej. Men du vet han är en lite steiner där. En lite steiner. Steiner. Jag skriver, kan du logga ut? Nej. Can you log out? Han är ute på PvP. Men ge det ändå. Jag är steiner. You gonna ban a person? Nope. Alltså. Jag får armonus. Min hjälm är bara Jag skriver så här. Steinar, can you log out? Han bara, you coming ban a person. Alltså mitt texturpack är så fult så att grisars svans, det är målat på grisen. Och vet du hur det ser ut? Det är typ en sån här spiral. Ja, faithful. Jag har COD-pack. Ladda ner faithful, det äger. Vad heter det? Nej, jag ska ha Mine of Duty. Det är typ Call of Duty. Du ger inte game mode. Hur ska han veta vilken game mode? Ja, nu har jag, vad heter det? Ett krigartexturpack. Men kan ni ge mig armor för min arm är typ helt sönder och Vet ni suger. hur ett diamondsvärd ser... What? Så ska inte diamondsvärd se ut i det här texturpacket. Vet du hur de ska se ut? Stolen. Nej, kniv. Och pilbåge ska se ut som sniper. Idag var jag på Eriksdalsbadet. Eriksdalsbadet. Och vad är det för bad? Jag vet inte, det är den bästa fyran.
Texture pack. Vi kom 3, vi vann 1500 kronor. Okay. Ja, 2 och 1 kom på 5000. Åh, vilket fult texture pack. Jag har ett gammalt. Stina är inte inne, Stina är inte inne, Kalle. Han joinar. Eller? Han är inte inne. Han är inte inne. Slash gen Kevin. Jag är också på det. Yes, ta! Jag har aldrig Håller vågat. med! Tackar. Slash kick bow. Mr Jonas. Slash kick. Vem är det som är... Vad heter det? Potter. Jag kan få ny armor. Jag kickar dem. För att jag tror de typ såg att jag gav er. Oj då, jag glömde att kicka Tompa. Tompa. Han är VIP. Tompa. Jag är... Vet ni hur fula fåren är? De är prickiga. Just det. Prick. Hej då YouTube. Hejdå. Oasis NPC. Så. Men